Valdemar Byrlov var son till redaktören och riksdagsmannen Christian Byrlov och kusin till Axel Wallengren, som är mer känd under sin pseudonym Falstaff Fakir. Valdemar var från 1891 redaktör för den av fadern Christian grundade liberala Lundatidningen Folkets Tidning i vilken han själv stod för en stor del av innehållet fram till dess nedläggning 1921. Som frisinnad kommunalpolitiker var Bylov ledamot av Hälsovårdsnämnden och Fattigvårdsstyrelsen. Han var också ledamot av Folkskolestyrelsen och Fosterbarnsnämnden. Bylov var också mycket naturintresserad, bland annat som framstående mykolog, alltså kännare av svampar. Han verkade också för skydd av naturområden samt värnade om den skånska storkstammen. Han satt dessutom som ledamot i styrelserna för trädgårdsutställningar i bland annat Landskrona och Köpenhamn. Sitt genuina samhällsengagemang till trots var Valdemar Bylov dock inte minst känd som stor skämtare stundtals under pseudonymen Mesopotanus Jönsson, och ingick under det sena 1800-talet och det tidiga 1900-talet i flera av kommittéerna bakom Lundakarnevalen stundtals tillsammans med kusinen Falstaff Fakir, med vilken han delade både humor och naturintresse. Valdemar Bylov var också god vän med August Strindberg, som periodvis bodde hos Bylov under sina lundavistelser och bland annat firade sin 50-årsdag 1899 hos denne. Valdemar Bylov vilar med sin hustru Ester Charlotta Katarina Söderlund här på Östra kyrkogården i Lund.